Så vi hoppas att det har fungerat. Och vi vill inte att han ska flytta härifrån som han annars kanske hade gjort. För han är så snäll med tjejerna och de är en jättebra grupp här. Vi vill gärna behålla honom. Ursäkta till mig, jag har hört att de kan bita ganska kraftigt. Ja, absolut. Like a piranha fish? Ja, alltså de har väldigt vassa tänder och sälar är rovdjur. Tror du om man skulle kanske ramla i och just turn into a skeleton? Like they take all the skin off your body? Nej, så gör de inte. De attackerar ju inte om de inte känner sig hotade, men de är rovdjur och de backar inte undan. Oh, wow. En sista fråga om du är snäll. Ja. Varifrån kommer de? Where are they from? Knubbsälar är ju nordiska. De bor ju ute här längs med kusten. Men alla de här sälarna är födda i en park. Här? Eller en annan park? Ellen är från en annan park och Holma är från en annan park. Är någon av dem invandrare? Har de permanent uppehållstillstånd? Nej. Ingen alls. Wow. Nej, de är ju inhemska. Svartskulle seals utan tillstånd. You heard it folks right here on DOA TV. Fantastic. Alla de här sälarna är födda i en park då. Aha. Man får inte ta in vilda djur bara sådär hur som helst. Just politicians. Okay. De ska vara födda i parken. Men vi satte tillstånd på dem. Var det för ett veterinär som sövde då? Ja, absolut. Ja. Ja. Så vi fick upp för dem då. Well, you heard it folks. Chester Dwarves of DOA TV. We just heard we have illegal immigrant seals in Slottsskogen. And that's it for today. Good night and good luck. Thank you very much.